Vilka andra tjänster ingår i Happy Resolution? Jag tänkte att jag kan ju visa hur det ser ut här. När man går till happyresolution.eu så landar man på den här sidan. Och här kommer man då åt alla delar av Green Councils tjänst inom tvistelösning. Här ser vi till exempel att det finns en tidig rättslig bedömning där du får hjälp av en jurist att bedöma vad helt enkelt sannolikheten är att vinna. Och det här ska man då göra tidigt för att baserat på liksom tvisten och dess komplexitet, vad det finns för bevisfrågor och liknande, den rättsliga ställningen. Här kan man ändå få en rätt bra bild över hur det ser ut och då kan man lättare fatta beslut om man redan här ska förlikas eller om man ska driva det vidare. Det finns också, som jag pratade om, en skiljeförfarande plattform. Man kan också gå in och hitta en förlikningsnivå utan att behöva avslöja sin bottom line. Så parterna budar så att säga mot varandra för att hitta en förlikningsnivå. Och så om buden väl matchar varandra så då genereras ett förlikningsavtal och så signar man det online och sen är tvisten löst. En tjänst som jag själv är väldigt förtjust i, det är den kostnadsfria förlikningskalkylatorn. Och här brukar jag ofta gå in när jag hjälper klienter med tvister och gå in och kolla vad är egentligen min bottom line med tanke på kostnaderna i tvisten och min sannolikhet att vinna och hur långt jag har kommit i processen. Vad kan man egentligen förlikas på för att ändå känna att man har gjort ett rationellt och affärsmässigt val? Då lägger jag in mina värden här och så ber jag den att beräkna en förlikningsnivå. Vi ser här att det blev åtminstone 75-71 000 kronor ska jag vara nöjd med om jag får. Får jag någonting därunder då kan det nog löna sig för mig att fortsätta att tvista. Men man ser liksom ändå med tanke på ett tvisteföremålets värde 200 000 så kan det ändå vara OK att faktiskt hitta en förlikning på det. Och på samma sätt för motparten ser man här, om de har ändå en rätt liten chans att vinna så skulle det faktiskt löna sig för dem att betala både tvistelösningsföremålets värde och de kostnader som då motparten redan har lagt på sig för att slippa den här tvisten. Och allt det här beror ju då helt och hållet på att det kommer kosta parterna rätt mycket att tvista. När man har gjort den här beräkningen så kan man också få ut några sidor lång analys där det gås igenom hur man har räknat på det här och man får ett tråd om på vilken nivå man kan förlika det här. Vad man märker är när man pratar om tvistlösning är att man oftast har rätt höga förväntningar på vad man vill få av motparten som kanske rent utav hindrar en från att komma överens. Och vad den här förlikningskalkylatorn hjälper en med är ju att faktiskt reda ut de tankarna och förstå alltså hur mycket det här kommer kosta och vad risken är man tar faktiskt genom att driva en process vidare. Det är ett högriskprojekt. Och det är bättre oftast att göra sig av med den höga risken och helt enkelt förlikas istället. Men det finns ju en baksida av det här som sagt och det är ju att jag menar, har vi rätt enligt ett avtal, har rätt hög sannolikhet, då bör vi ju faktiskt också ha möjlighet att driva igenom det. För att annars så kan vi inte förlita oss på bara avtal. Så de här frågorna hänger ihop. Vi behöver ha kostnadseffektivt skiljeförfarande och samtidigt så behöver vi också ha möjlighet att fatta rationella beslut och helt enkelt välja att inte tvista i andra situationer. Så det var några av tjänsterna i Happy Resolution. Gå gärna in och kolla mer och läs på varenda tjänst när man klickar vidare på den så finns det mer information om vad det kostar och hur det går till och sen kan man direkt koppla in och köra tjänsterna där. Så att det är ni välkomna att göra. Ett tips är om man har fler frågor det är att gå in och boka ett möte med oss. För här kan man då boka ett kostnadsfritt möte med admin på Happy Resolution om man har någon fråga kring tjänsten innan man vill sätta igång med den. Så gör gärna det om ni undrar över något och så hoppas jag att vi möts digitalt i framtiden.